Eftermiddag i Slottsparken i Malmö. Ett gäng ungdomar och lite smågrupp. En inte ovanlig syn i dagens Sverige med en tuff ungdomsmiljö. Och vad handlar det om? Narkotika eller? Ja, narkotika är med i spelet. Men det här gänget är i parken i fredligt syfte. Okej, det är bra. Ja, tack. De gör film om knarkproblemen bland ungdomar. Kolla till manuset så att du inte har en skriptfel. Ja. Okej, sista repetitionen. Klara. Luxfilm kallar de sig. Har under 3 år gjort 15 filmer, alla inriktade på action och underhållning. Men nu har de valt att ta upp ett aktuellt samhällsproblem. Den 1 timme långa filmen heter Linda och handlar om en ung flicka som efter sin mors död blir trakasserad av sin far och tar sin tillflykt till hasch och senare tyngre narkotika. Vända så om och går på mig. Jag ska gå och komma här liksom. Ja, och så står jag här. I den här filmen så spelar vi ju människor i vår egen ålder, så det är ju lättare att få den naturtroget på så sätt. Den här filmen handlar ju om narkotikaproblemen då bland unga. Har ni själva någon erfarenhet av det? Ja, någon egentlig erfarenhet har vi inte, men det har ju förekommit narkotika här på skolan vi går på. Och sen har man ju läst en del. I den sekvens av filmen som vi nu ska se är det en kamrat till filmens huvudperson som kommer till parken här för att få narkotika av sin langare.